Hallå. Kul. Idag ska vi prata om kullager och jul. Och vi ska gå in på två av våra favoritmärken. Börja med kullagarna. Seales. De har inbyggda speedrings och spacers. Sköldar på båda sidorna. Och keramisk olja. Så de är jättebra i dåligt väder. Om det är blött eller slabbigt. Julen vi har framför oss är kult. Vi gör en jävla massa jul. Daniel-jul kan vi börja med. Vass läpp, mjukare. Själv åkt på det här hjulet jättelänge. Jätteskönt. Ett sorts mellanting här. Med ett Daniel-jul och ett sladdhjul. Lite större än sladdhjul men fortfarande runda kanter. Sen har vi ett 100% sladdhjul. Sladdar jätteskönt. Och det åker lite snabbare i backar. Sen har de ett jättesladdigt hjul som du kan sladda med typ när du vill. Mega halt. Var nog allting tror jag. God jul. Vara. Lätt allt det här rörigt. Så kan du alltid ringa oss, maila oss, chatta på hemsidan eller komma in till butiken så hjälper vi dig lösa vad du behöver. God jul.